Dagny, vad ska du göra här ikväll? Jag ska mingla och ha trevligt och hoppas att det blir mycket pengar till cancerfonden. Tycker det är förfärligt att Karla ska vara så ohyfsade som att de tafsar på folk. Var det självklart för dig att säga ja direkt? Ja, jag hoppar på det mesta. Ja, men jag kände mig lite smickrad också, klart. Får vara med i sådana här fina sammanhang. Över 100 år gammal i 5 år ja, redan. Ja, jag har haft hur roligt som helst.